porslin. Vi erbjuder våra tjänster. Utmärkt! Stort är det. Ja. Det var annat än ditt anbud. Du, nu har jag också tröttnat på det. Men hur går det med gyllenatten nu då? En pigg och villig piga har vi nu plockat fram. När fint får börjat ropa, kom hem till oss och sopa. På 30-talets skräphög hon stått och samlat damm. Men här är några tjejer som kan